Hej! Välkommen på min nya lektion. Idag vi ska prata mera om skissen därför konstnärer brukar att göra liten skiss för att börja måla med akryl eller olja på duk. Ritningsskål är det mest omtyckat material när man ska planera en målning på duk. Ofta man drar bara upp några enkla grundlinjer och några gör en tunn färgtekniken med pensel. Oftast avbildade föremål kan inkopplade i en geometriska form, cirkel eller triangel eller annan form som hjälper oss att driva skiss. Det är bra att göra teckningar och målningar av enkla föremål. Under målning behöver göra med en mörk blandning av bakgrundsfärger och gör en konturteknik av de viktigaste delarna i kompositionen. Var inte rädd för att göra fel. Akrylfärgerna torkar snabbt. Akrylsnabbtorkningen har nackdel, men i den brist vi kan använda positiv för att några gånger fixa och justera egen skiss.